Jag tycker vi drar igång, eller? Ja. Jag går ändå en minut in i tiden. Ja, så välkomna till dagens webbinarium som kommer att handla om klimatneutrala byggprojekt och hur rätt design i tidigt skede kan göra väldigt stor skillnad. Och vi är superglada att det är så många som vill vara med och lyssna. Så välkomna. Och även ni som droppar in nu är jättevälkomna och ställ alla era frågor i chatten så tar vi upp dem på slutet på frågestunden. Vi som ska prata idag, det är Gerda Ingelhag. Hon har mångårig erfarenhet av byggnadscertifiering och klimatberäkningar. Sen kommer Love Berge Viveg att prata och han är vår examensarbetare som har jobbat med det här programmet och han har också studerat i Köpenhamn på DTU. Och sen har vi Linda Weppling som driver innovationssatsningar på Bengt Dahlgren med fokus på tidiga skeden. Och jag som ska vara er moderator idag är jag, Maria Persson. Jag är hållbarhetsansvarig och senior miljökonsult på Bengt Dahlgren. Så välkomna hit igen. Tänkte börja med en liten kort bakgrund till klimatfrågan i byggbranschen. Och om ni ser den här bilden på skärmen. Kan jag peka på den sist idag? Nej, det gjorde det inte. Så ser ni där en graf som visar utsläppen av växthusgaser från energianvändning och uppvärmning från 1990-talet fram till förra året. Och som ni ser så har utsläppen långsamt halverats och det beror ju på att vi har minskat uppvärmningen. Vi har byggt mer energieffektiva byggnader och energieffektiviserat vårt befintliga bestånd. Och vi har också ställt om till mer förnybar energi. Så det har ju verkligen gått framåt. Sen om man då tittar på nästa bild, där även utsläppen från byggnation och från våra byggvaror är inkluderade. De blåa graferna, staplarna, så ser ni att de har legat ganska konstanta. Och sen från 2008 så har man också börjat räkna och mäta på importvaror till byggbranschen, alltså importerade byggvaror. Och då ser ni att det kommer till lite mer. Och då kan man också se att byggmaterialen och byggnationen står ju nu för en större andel än energianvändningen och uppvärmningen. Och vi måste flytta vårt fokus från att titta bara på energianvändning till att titta mer och mer på byggmaterialen. Om man tittar på de senaste åren här, 2016-2017, så har ju faktiskt till och med utsläppen ökat. Trots att vi har minskat energianvändningen och energieffektiviserat och ställt om energin så har utsläppen ökat och det beror främst på att vi har importerat mer byggvaror från andra länder. Så det här är ju någonting vi just måste jobba med. Och hur ska vi då göra det? Jo, det ska jag lämna över till Gerda som ska ge oss lite praktiska erfarenheter från hur man kan göra klimatberäkningar och vad i tidiga sked. Ja, ska se. Vi har då räknat klimatverken i ett flertal projekt och det främsta syftet med de här beräkningarna har varit att man vill skaffa sig kunskap inom sin organisation om hur stor klimatverkan är ifrån sina byggnader genom att räkna på en referensbyggnad. Och de här beräkningarna har vi gjort i byggsektorns miljöberäkningsverktyg som är det verktyg som INL har tagit fram. Och de har baserats på dels kalkyl och andra har baserats på loggbok där man sammanställt alla produkter i projektet med tillhörande mängder. Och de här beräkningarna innehåller fler byggdelar än vad man tittar på i till exempel miljöbyggnad där man endast kollar på grunden stommen och kanske räknar på i projektering. Så är det här mer omfattande beräkningar som har ett annat syfte. Och det första resultatet ser vi här, det är för en förskola och här har vi en klimatverkan av cirka 400 kilo koldioxidekvivalenter per kvadratmeter. Och det här avspelar då fas A1 till A3. Och då är det den klimatverkan som uppkommer från råvaruuttag till det att byggprodukterna lämnar fabrik. Och i det här fallet så är det just stommen och grunden som utgör den största klimatbelastningen. Så vi dyker in då i vilka material som påverkar mest i stommen och grunden så ser vi att det är olika typer av stålprodukter och betong. Ett annat exempel
så har vi här en vårdbyggnad. Och i det här fallet så har vi räknat utifrån loggbok. Och även den här beräkningen syftar till att man vill öka kunskapen om hur stor klimatpåverkan är från sina byggnader. För att man vill börja kravställa och börja jobba med frågan i sina nybyggnationsprojekt. Och här har vi en klimatpåverkan om cirka 270 kilo koldioxidekvivalenter per kvadratmeter. Och de här resultaten är inte riktigt jämförbara för att man har inte tittat på lika många byggdelar. Ja, och även i det här fallet så är det just stommen och stomkomplettering som har den största klimatbelastningen. Varför det blir så viktigt att vi tittar på just stomval och utreder olika typer av alternativ i, när vi, ja, i byggprocessen, för det här vi har möjlighet att påverka som mest. Och det är oftast val som man gör i väldigt tidiga skeden. Så vi behöver bygga upp kunskap om hur stor klimatpåverkan är från våra byggnader genom att till exempel räkna på referensbyggnader. Men vi behöver också börja jobba i det skedet där vi faktiskt gör våra avgörande val som kommer påverka byggnadens klimatpåverkan som mest. Och det är när vi gör våra systemval som stommer grund. Och om man redan i det skedet har en uppfattning om hur stor klimatpåverkan är och har med den frågan, då kan man följa upp den genom att man sätter en klimatbudget under projektets gång genom att göra klimatberäkningar under olika skeden för att säkerställa att man inte väljer sämre alternativ senare i byggprocessen. Eller köper in prefab från någonstans längre ifrån vad man har sagt. Och för att avsluta min del så hade vi ett frukostseminarium här på kontoret i vintras. Och då ställde vi frågan via Menti om när man gör de avgörande systemvalen. Och då svarar majoriteten att man gör det i programhandling. Och i projekt som vi har haft så har det visat sig att man kan göra de här systemvalen som är avgörande tidigare än vad man kanske trott, till exempel redan i förstudien. För man gör så som man brukar göra. Varför det blir så viktigt att identifiera när man gör de avgörande valen och att få med frågan redan här. Så det var allt för mig. Tack. Stort tack, Gerda. Då lämnar jag rummet. Ja, vi har coronasäkrat här så att nu välkomnar vi Love in i rummet. Som ska berätta om sitt verktyg för beräkning av klimatpåverkan i tidiga skeden som han har tagit fram i sitt examensarbete. Så välkommen in, Love. Tack, tack. Härligt. Kul att du kunde komma. Ja, det känns ju viktigt. Nej, men det här ska bli jätteroligt. Se om jag kan få docka in här lite bara. Ja, kan jag titta bil då, om du vill. Ja, jo. Och då till vad utgångspunkten var i mitt projekt som jag skrev här hos Bengt Dahlgren under våren. Och det var ju att undersöka det här förhållandet som uppstår mellan klimatpåverkan från ens designval, såsom byggnadens form och byggnadens fönsterandelar. Och då också kopplat med vilka materialval man kan tänka sig att välja och vad man tror att den driftsrelaterade utsläppen kommer att bli. Så den här balansen mellan de här tre som jag illustrerar på figuren, det var den jag ville undersöka i mitt exjobb. Och målet med detta var ju också, som Gerda nämnde, att kunna komma in i den tidiga designfasen för att kunna och möjliggöra för en form av koldioxidoptimering där man kan jämföra olika byggnadskoncept eller stomalternativ med varandra i en form av iterativ designprocess. Och för att lyckas med det här så var arbetssättet att titta på existerande byggnads-LCA-metoder men försöka utveckla en lite förenklad variant som passar bättre i en tidig fas och med mindre data för användaren att ta ansvar för. Och också ge ett bud på hur man då kan säkra att de här stomalternativ man jämför eller den här byggnadskoncepten man jämför, att de är likvärdiga och jämförbara. Och LCA är saker och ting jämförbara om de har samma funktionella enhet. Och en stor del av det här exjobbet har handlat om hur man kan hantera en byggnads många olika funktionella enheter.
exempel på vad det kan vara i till exempel en byggnad kan vara klimatskalets U-värde. Och där kan man behöva olika mängder av isoleringsmaterial för att uppnå samma U-värde. Ett annat exempel kan vara den bärande konstruktionen där man kanske behöver dubbelt så mycket betong som stål för att uppnå samma bärförmåga. Så det är lite som vad en typ av funktionell enhet för en byggnad kan vara. Och den här metoden som togs fram utvecklades sen i ett proof of concept Rhino Grasshopper-baserat verktyg som också automatiskt kunde koppla designmodellen till de här klimatverkansresultaten. Och så om man går in lite i metod- och systemavgränsningar, ska jag försöka inte dra det här i långbänk, men vi tittar också på livscykelfaserna A1 till A3 och plus då B6 som är driftsenergin i byggnaden som vi kommer att simulera i det här tillfället. Och fördelarna man använder A1 till A3 är också att dessa är obligatoriska att deklarera EPD. Så om man skulle vilja lägga till ny data och ha en EPD så finns all information man behöver för att lägga in i programmet. Och påverkningskategorin är då klimatpåverkan och detta exklusive lagrad koldioxid i detta tillfället. Och all datan som vi har samlat in är primärspecifik data eller primärt specifik data från olika EPD:er. Och varför jag har valt att använda just specifik data kontra generiskt är att specifik data representerar alltid en faktisk och verklig produkt. Just det. Och det gör att man kan enklare kolla upp ytterligare egenskaper på producentens hemsida om materialet eller komponentens funktioner i förhållande till byggnaden och kunna börja modellera de här funktionella enheterna. Och fokus har legat på moderna kontorsbyggnader. Och med det menas att de materialval och kompositioner som har samlat in har handlat om moderna kontorsbyggnader, men själva LCA-metoden som utvecklas funkar ju på de flesta byggnadstyperna. Och för att förenkla och förstå byggnaden efter dess funktionella enheter så har också det här projektet valt att dela in en byggnad i ett form av lagerstruktur efter vad som är intressant som designval och efter sina funktionella enheter. Och det är den här bilden man ser där till höger då. Där man har tre lager plus ett extra lager. Men det första lagret är det här grå lagret som hanterar det bärande systemet. Och i det lagret ingår alla delar av stommen mellan tak och grund. Och det är det lager som står för den då bärande funktionen av byggnaden. Lager två är det här gula isolerande runt omkring. Och där ingår självklart isoleringsmaterial och fönster. Men även om det behövs regelverk till isolering och sådana saker. Det tredje lagret är fasadbeklädnad. Som är det här bruna runt omkring. Och fasadlaget är lite speciellt för det har inte någon direkt funktionell enhet utöver estetiska kvaliteter och att det skyddar mot väder och vind. Och det är också på grund av att vi har antagit att de flesta moderna konstruktioner har ett ventilerat hålrum emellan fasadbeklädningen och isolerande lagret. Så att den isolerar inte heller. Och det ska jag säga så att den bärande konstruktionen bidrar också lite till den isolerande effekten i lager 2. Och det är också medtaget i programmet. Det här fjärde lagret gäller fasta konstruktioner som kanske inte är så intressanta som designparameter och invändiga konstruktioner som man vet väldigt lite om men som man gärna kan också kunna bedöma. Det var någon djur som växte upp här i högtalaren. Jo, men de här invändiga och fasta konstruktionerna, det är de typerna av konstruktionerna som kanske inte är så intressanta som designparameter. Men som man också vill kunna bedöma för att förstå i relation till alla delar som ingår i en byggnad. Vad är de viktigaste punkterna? Vad klämmer skon när det kommer till klimatpåverkan? Och då gäller det installationer som vi lagt på som ett schablonvärde. Ett typ av konstruktionsval för inneväggar där man kan också studera vilken mängd inneväggar man tänker sig ska ha i sin genotyp. Och så som vi hanterar då den funktionella enheten i de här analyserna, det är att vi simulerar energiförbrukningen via BIODOT som Linda också kommer att prata om senare som en del av Bengt Dagens innovationssatsning och ett program för energiberäkning. Och annars så har vi de här förprogrammerade materialvalen som ska göra det enkelt för användaren att byta ut kompositionerna i de här tre olika lagerna. Och de här lagarna representerar ju då också valen som användaren har att göra i programmet.
Och i dagsläget så finns det de här valen inprogrammerade i programmet. I det bärande systemet så kan man har man tre olika typer av konstruktioner. En stål- och betongsystem som är i pelare och platta utformning. Man har ett prefab betongsystem som är med bärande ytterväggar. Och man har ett KL-trä eller korslimmat träsystem med bärande ytterväggar också. Och sen har man då isolering, ytterligare fyra stycken isoleringsmaterialsval. Fönster har man två stycken olika alternativ också. Och, men i och med att vi simulerar energifunktionen av den här byggnaden så har isoleringstjockleken till exempel möjlighet att vara en öppen variabel vars funktionella enhet blir en konsekvens av den analysen man kör i programmet. Och likaså med fönsterandelen är en variabel mellan 0 och 100% i byggnadens fasad. Och så då till fasadbeklädningen där man åtta stycken alternativ, till exempel tegelstenspanel, aluminiumpanel och träpanel. Och de här ingår ju i tegelsten inte bara tegelstenar utan murbruket som man har emellan tegelsten och aluminiumpanelen ingår ju också det ramverk man behöver bakom för att kunna hänga upp de här panelerna. Så att det kanske ser ut som simpla alternativ men det är många utvidgade materialkombinationer bakom de här alternativen. Och invändiga fasta värden benämnde jag där innan. Det man kanske ska highlighta då är att man kan undersöka andelar efter en ratio av hur stora rum man tror man kommer få på övervåningsplan. Och vad verktyget är då i dagsläget? Det man ser här på bilden till höger är ens Rhino interface. Och här längst till höger ser man byggnadsmodellen som man har testat. Och då, det enda man behöver göra för att köra sin analys är egentligen markera ytorna, fasadytorna av sin Rhino-modell och så ritar de här automatiska fönstergeometrierna upp. Här är ett alternativ för curtain wall-system, ett för en typ av standardfasad. Och resultaten man får upp är dels det här pi-diagrammet här högst upp om, som visar fördelningen av materialernas klimatpåverkan i konstruktionen. Och de här olika färgerna är då olika typer av komponenter. Och längst ner så ser man då de totala klimatpåverkan från alla material i stolpen längst till vänster. Man ser för driftsenergin över ett perspektiv på 50 år i mittenstolpen. Och man ser även den totala, här den lila sista stolpen. Så de här tre stolparna man kollar på mycket när man bedömer sin design. Och om man vill göra någon form av enkel hotspot-analys så kollar man på pi-diagrammet. U-värdena här för konstruktionen är också deklarerade. Och det är för att om man skulle vilja använda det som en funktionell enhet för sitt byggnadskoncept så kan man kolla att de stämmer någorlunda överens med det man testade innan. Så det är idag är de här 17 förprogrammerade byggnadskomponenterna av likvärdiga tekniska egenskaper och det finns lite öppna parametrar såsom form- och isoleringstjocklek. Den här snabba dynamiska energiberäkningen som BIDOT erbjuder och att det är en automatiserad geometrihantering där resultat och geometrimodell är kopplat i ett. Och allt sker med nästan instant feedback mellan designmodell och klimatverkan. Så det var väl en snabb crash course i bakgrunden och hur verktyget ser ut. Men frågan då hur man använder verktyget och vad man kan använda resultaten till. Tänkte jag försöka demonstrera här lite under demo. Mm, bra. Men du får hänga med mig här om det blir några tekniska strul. Det är ju alltid spännande när man ska göra lite live, fönster, det var väl live konster. Ska jag dela hela min skärm? Ja, det tror jag. Så att det blir bra, va? Ja, vi ser rätt. Ja, ni ser absolut toppen. Ja, och så här ser det ut då i programmet, så som liknande förra bilden. Här till höger har jag mitt Grasshopper interface och det är också mitt användarområde. Det är där du skriver in, gör dina val, eller hur? Ja, precis. Exakt. Men om man börjar kolla här då, så det som man använder bara behöver rita in är den här mass-modden. Och nu har jag ritat in en generisk kontorsbyggnadsform på ungefär 800 kvadratmeter, så en ganska stor byggnad. Men
Det man gör när man ska markera sina ytor och få dem analyserade är att man helt enkelt bara klickar på dem i sin Rhine-modell. Och så markerar man dem då här i Grasshopper. Och då genereras den här fönstergeometrin och så får man upp sina resultat här för materialpåverkan och driften just nu är inte satt igång utan det är ett schablonvärde för plugglaster som man kan förvänta vid det här kvadratmeterantalet i byggnaden. Och det är där du kan ändra också fönsterandelen då? Ja, precis. Och här har man då window wall ratio som det kallas i vissa tekniska termer. Men det betyder alltså att 40%, 0,4-40% av fasaden är fönster. Så om man skriver in 0,6 här så ska man genast få en lite annorlunda modell. Och även att de här resultaten förändrar sig. Och man kan även sätta våningshöjd och så. Och här är de materialvalen som jag precis visade. Och här har man så då sina bärandesystem, 3 olika val. Isoleringslagret, 4 olika alternativ. Och här kan man sätta isoleringstjockleken. Nu sitter den på en whopping halvmeter, men det går ju lätt att ändra. Kan sätta den på 20 eller 0,20. Som är ett mer rimligt alternativ. Och då kan man också få se den totala väggtjockleken beroende på vilken bärande princip man har valt tidigare. Och den här tjockleken ritas också upp i modellen. Så att man kan göra studier om väggtjocklek kontra golvareal. Och det skulle vara ganska enkelt att koppla på en tidig dagsljusanalys på detta också. Och så här nere har man energisimuleringen som också har några systemval. Bland annat kan man välja vilket kylsystem om man ska kyla byggnaden med vatten eller med luft. Och kyl- och värmeteknik som om man genererar sin värme och kyla med värmepump och kylmaskin eller om man har fjärrvärme och fjärrkyla in i byggnaden och lite olika sådana alternativ. Det ska sägas att den energisimuleringen tar fram är ju ett värme- och kylbehov som senast måste översättas till ett klimatpåverkan via vilka kylsystem man använder och sen då vilken kvalitet på el man får levererat. Och det är här du får den här gröna. Ja, exakt. Om man sätter igång den så får man igång den gröna här. Men jag vill inte lägga till extra simulering mellan när jag drar här. Så vi gör det till sist. Och de värdena kommer baseras på Göteborgs energivärden för el och fjärrvärme och fjärrkyla i dagsläget. Så det ser ju ganska simpelt och enkelt ut, men om man ska liksom tjuvkika lite under huvuden så kan man förstå att det är ganska mycket mer komplext här under. Men det behöver vi inte bry oss om. Det har du läst åt oss. Det har jag lagt lite tid på att ordna. Så att vad det här programmet nu kan lära ändå, och den första sån enkel insikt som jag fick som är ganska uppenbar med att vad som många kanske vill göra, det är ju att jämföra stomalternativ här. Så om man kollar på den här gula stolpen längst till vänster och byter från en stålkonstruktion med betongdäck till en hel konstruktionsträskonstruktion, så ser man genast att man besparar ungefär 400 ton koldioxid enligt min modell under de här förutsättningarna. Och man ser också genast att konstruktionen tar nu istället för att ta 60-70% av materialbelastningen tar runt 40 eller 50%. Och de andra materialvalen börjar bli mer intressanta att utforska och optimera. Och sen en annan sån grej som var då en lärdom som jag fick var att om man har en ganska högt belastande fasad som nu testar vi med en prefab betongbärande ytterväggssystem och sen om man lägger på beklädningen, lägger en aluminiumsbeklädning som nu är ganska belastande i och med att det inte finns några återvunna möjligheter för denna, då blir förhållandet när man ökar fönsterratio omvänt från vad man förväntar sig när man kollar på driftsenergi.
För i driftsenergihus tänker man att mer fönster blir alltid dåligt, dåligare för byggnaden. Men ur ett klimatpåverkansperspektiv på materialen så kan det visa sig vara tvärtom. Det vill säga att om man går ner till en fönsterandel av 30% i det här tillfället istället, så ökar klimatpåverkan från materialen, för då får man mer av den här högt belastande väggen än vad man får av de här fönstren som har ett lägre koldioxiduttryck. Mm. Och det är kanske en sån grej som man kanske inte hade listat ut om man inte hade använt det här programmet lite fram och tillbaka. Och om vi ska gå igång med energianalysen då, kanske vi ska sätta ner den till en lite mer standardalternativ. Vi kan ta CLT. Konfigurationen och lägga på en... Har du en trästomme nu då, eller? Jag har en trästomme och så har jag en... Ja, kanske inte en murstensbeklädnad, men kanske någon fin naturstensbeklädnad. Och så kör vi igång. Och luftburen kyla är ganska vanligt i kontor. Och värmepump och kylmaskin används ju också. Så att vi kör simuleringen. Och det är nu du räknar ut de här staplarna. Den gröna stapeln ska nu få sitt riktiga värde. Ja. Och här har jag även då har man fått ett värde på 936 ton koldioxid för driftsperioder eller driftsrelaterade kostnaderna för den här byggnaden. Och det jag har plottat här också är bara för att visa på den komplexa och ganska exakta eller precisa analysen som kör i bakgrunden. Och det man får se här är de förväntade innetemperaturerna över ett år i den här byggnaden. Och man kan se att de håller sig mellan de krav som analysen har satt, att det ska vara minst 21 grader och max 25 grader över ett år. Och då inverkar de här olika kylteknikerna och kylsystemen på att hålla det på samma nivå. Det här är bara för att visa att i och med att den här energiberäkningen tar med en sån här parameter, så kan man ju betrakta att, i alla fall som en proxy, att inneklimatsfunktionen av den här byggnaden också har en möjlighet att uppfyllas. Även om vi inte mäter inneklimatet direkt. Och så tillbaka till en sån här ytterligare då dynamisk lärdom som kanske kan väcka lite diskussion, och det är om man då kollar på isoleringstjockleken av den här byggnaden och först går ner till ett väldigt låg scenario. Vad har du för isolering här nu då? Nu har jag valt mineralull från Isovär på 0,037, eller Lambda 0,037. När man inte ser fönstren, det betyder att den räknar, eller hur? Då betyder att den räknar. Jag skrev ju nästan instant feedback, så jag var ändå lite ödmjuk. Och då ser vi att vi har ökat driftsomkostnaderna med några 100 ton koldioxid. Och sen om man går tillbaka till sitt scenario här som vi hade innan med 20 centimeter, så gör vi den här besparingen igen. Kan man hålla högre när man kan få starta? Ja, man får kolla på den gröna här då, så kör vi det igen. Ja, så där sparar vi 150 ton koldioxid och att ytterligare isolera 15 cm. Men om man sen lägger på 15 cm igen till 35 cm i allt. Det är spännande när vi väntar här. Ja, visst. Det är lite, man borde ha en tumvirvel nästan. Ja. Då gör man liksom bara en marginell förbättring. Och så börjar den här åka uppåt lite också. Och här materialkostnaden börjar åka uppåt lite, ja, precis. Så att med ett sånt här program så kan man ju lyfta sådana diskussioner som att till exempel om nu väggtjockleken är intressant att hålla tunn i förhållande till hur mycket golvareal man får ut. Så ur ett energiperspektiv hade det alltid varit bättre att isolera mer. Men om man kollar på hela klimatpåverkan så är det inte nödvändigtvis så att mer isolering ger till en mindre belastande byggnad. Utan då kanske man hade sparat mer om man hade bytt ut den här naturstenspanelen mot en återvunnen tegelpanel istället. Absolut. Det låter snyggt också. Ja. Så att det är exemplen på de lärdomarna som jag tycker att ett sånt här verktyg är bra på att demonstrera. Mm. Och det man kan använda till. Mm.
Så och också lite generella lärdomar som man kan använda utan programmet också. Ja, precis. Det kan användas både för att skapa rapportunderlag men också vara utbildande för en användare eller som demo som här idag. Mm. Och om vi hittar tillbaka till presentationen nu då? Ja, det är ju också en fråga. Ja. Men vi håller tummarna för detta tekniska underverk. Ja. Ska vi göra så här. Nu ska vi se. Ja, det gick bra. Det är klart. Det är rätt. Det är rätt. Mm. Perfekt. Ja, och det här är ju fortfarande ett work in progress och ett proof of concept-verktyg och allt är liksom inte helt 100% verifierat. Men vi har gjort lite tidiga valideringsanalyser. Då visade det, när vi testade, gjorde det här ett första test på liksom hur numeriskt korrekt mitt program räknar och om datan är representativ genom att bygga upp motsvarande produkter i BM, alltså IVLs LCA-beräkningsverktyg. Och då ser man att vi fick en differens på totalen. Mitt program representeras av Grasshopper, de här blåa stolparna, och BM är de gröna. Och stommen har ganska låg avvikelse och det är viktigt för det är en stor andel av byggnaden. Men andra byggnadsdelar diffar något mer och det får vi undersöka vidare. Men nästa steg av undersökningen som hade varit intressant är ju någon form av level of detail-test när man jämför min tidiga analys med en faktisk LCA i ett slutskede och hur mycket diffar de i resultat och klimatverkan. Så det är nästa grej som jag skulle vilja undersöka. Ja, men det var väl det från mitt exjobb. Ja. Tack för att ni har lyssnat. Ja, stort tack Love. Ja. Kul att du kunde berätta om det här. Och nu ska vi lämna över till Linda som ska prata lite mer om vår innovationssatsning i tidiga skeden och hur vi arbetar vidare med det här. Tack så mycket. Linda är på väg in genom dörren. Jajamän. Kan få sin bild. Installera mig. Tack. Det sitter. Ja, då ska jag ta över stafettpinnen och föra den i mål här, tänker jag. Härligt. Och ja, tack så mycket för att du får se den demon. Det här är ett arbete som utgår från BDOT som han nämnde. Och jag ska berätta lite om det innovationsprojekt och det innovationsarbete som jag är med och driver och projektleder här på Bengt Dahlgren. Så här är det. Vi upplever egentligen en ökad efterfrågan på att utvärdera alternativ i tidiga skeden och att använda data och analys för att ta rätt beslut. Och med anledning av det och med anledning att vi tror att vi har den kompetens och kunskap som behövs för att ta de här besluten i tidiga skeden så driver vi egentligen innovationsarbete då för att vi ska kunna vara med och hjälpa till i de här frågorna och hjälpa våra kunder att ta rätt beslut. Så med det sagt så vill jag bara berätta om BDOT. Och BDOT står för Building Early Stage Design Optimization Tool. Och det är ett verktyg som vi har som mål att bygga för analys i tidiga skeden och syftet är att det ska vara användarvänligt. Att man ska kunna göra snabba analyser, få direkt feedback, så som Love visade här i sitt verktyg. Som ju var kopplat till BDOT. Ja, exakt. Som missade det, den detaljen. Och att det ska stötta den iterativa beslutsprocessen. Och som Love berättade då att det var kopplat till BDOT så utgick vi historiskt från att göra en energianalys. Så BDOT som originalversion är en energiberäkningsmotor i Grasshopper och Rhino. Och nu med vårt nya innovationsprojekt är första delmålet att skapa en dagsljusberäkning i webben. Och det kan ni se här till höger på vår bild som visar en prototyp av vårt interface som en karta där man sätter in data och genererar geometrier. Sätter sina inställningar och så kan man göra en dagsljusanalys då och få det visualiserat. Och syftet är att ha det i webben för att göra det enkelt och tillgängligt för fler egentligen. Och ambitionen med det är egentligen att sedan lägga på då. Så ni ser här den här orangea pilen. Det är alltså att vi vill, efter att vi är klart med vår MVP, alltså vår minimum viable product, så kan vi lägga på en energiberäkning. Och vi ser också då ett värde i att lägga på klimatberäkningar så som Love har visat nyttan med här. Och i sin helhet tror vi då att vi kan erbjuda en bra lösning för att ta bra beslut i tidiga skeden utifrån flera olika aspekter.
Så med det sagt och med vårt innovationsarbete så är vi inte egentligen färdiga med det arbetet, utan vi behöver er input. Så om det är någon som är intresserad av att veta mer om Biodot, om det innovationsarbete vi gör, så finns jag här för att svara på de frågorna. Det är bara att fråga nu eller mejla om det finns intresse. Vi kommer också ha ett webbinarium om Biodot i höst. Vi planerar. Precis. Så ni som är nyfikna på att veta mer om Biodot kan ju hålla ögonen öppna. Håll utkik. Jag tror det var 2 september. Kan det stämma? Men vi kommer nog ut med informationen. Jag tänker att vi gör det. Ja, men precis. Inbjudande så. Precis. Och det jag ville säga med det här innovationsarbetet är att det är jätteviktigt att vi tar oss utanför huset och får reda på vad era behov. Så det är därför jag också sträcker ut en hand här. Men för er som har frågor om de andra sakerna som har presenterats här idag, så kontakta oss om det också. Är det klimatberäkningar och hur ni vill jobba med utformningen av klimatkraven i er organisation? Prata med Gärda eller Maria Persson. Välkomna. Ja, och vill ni veta mer om Loves verktyg så har Love sin mail här också. Mm. Så berätta gärna mer om det. Tack. Absolut. Vad kul. Stort tack Linda och tack för ni som lyssnade. Jag tror vi får ta in Gärda och Love igen ifall det kommer frågor. Det har inte så här, det har inte översvämmat chatten med frågor, men passa på att ställa era frågor. Så får vi se. Jag ställer några frågor här så länge medan jag väntar på er. Om Love kommer in i rummet. Ni får stå lite så här coronasäkert. Där bak, det är jättebra. Love, vem ser du liksom som användare av verktyget? Användaren kan ju vara... Det viktiga egentligen är att resultaten når fram till den som är... kan kravställa byggnadsprocessen. Mm. Och sen så kan användaren vara en arkitekt eller ingenjör som antingen visar verktyget som en demo eller skapar rapportunderlag för de här kraven som man vill ställa på sitt byggnadskoncept redan i ett tidigt skede. Men informationen som jag vill nå fram till med informationen, det är ju då byggherren eller kommunen eller den som faktiskt har ansvaret för bygget. Mm. Och förhoppningsvis är det här verktyget gjort på ett sånt lätt att det kommunicerar hyfsat enkelt vad det är för vinningar man kan göra. Så att användaren blir nog någon som faciliterar den här informationen till den som kravställer. Mm. Ser ni några ytterligare tillämpningar av verktyget, Love och Gärda? Ja, jag tänker att man kan använda det för en slags referensberäkning i sitt förfrågningsunderlag till exempel. Om man vill att den tubadören lämnar en uppskattning av vad man tror att klimatpåverkan kommer bli och kristen. Mm. Man kan ha som en del sitt förtroendeunderlag. Till exempel. Något för att en snabb beräkning för att få en indikation på hur stor klimatpåverkan ungefär kommer bli. Ja, ja men det är exakt något sånt som liksom, det finns potentialet av i det här kan jag tycka. Och Linda, hur jobbar vi vidare med att utveckla det här verktyget framöver? Ja, vi får inte bara så här ligga i lådan nu. Nej, precis. Vi provtrycker vår lösning på de kunder som är intresserade av att prata med oss om det här. Och det är egentligen så vi jobbar framåt. Provtrycker vår idé, testar den hypotesen som vi har byggt upp kring det. Och sen så lär vi oss av det och itererar om. Så det är en väldigt iterativ process. Men på arbetet redan nu i sommar pågår ju med att jämföra med fler byggnader. Ja. Där man ligger jämfört med... Det är byggsektorns miljöberäkningsverktyg. Ja, men precis. Så det pågår ett valideringsarbete också. Vi ser så att det räknar rimligt. Ja, exakt. Det här har vi fått en fråga av Thomas Berntsson. I jämförelse av stomsystem är ljud- och brandkrav hänsynstaget till? Ja, till viss del. Eller så gott jag har kunnat. Hela grundkonceptet från att hitta de här stomsystemen, stomvalen, har varit att titta på existerande kontorsbyggnader och pilla isär dem i alla dess material och sen så göra en LCA av dem och extrapolera in dem i den här byggnaden. Och då har jag försökt ta med till exempel vid en CLT-konstruktion att man inte ska ha öppet trä in mot rummet, att man tar med en brandskyddande gipsvägg. Ja, just det. Och den klimatpåverkan är liksom med då? Den klimatpåverkan är med också. Mm. Och även om det är
ett till exempel CL3-trädäck, då kanske man behöver extra ljudisolering för att klara ljudkraven. Så det har jag tagit med dig också. Men jag är ingen expert på brand och akustik, utan, men de gångerna det har varit uppenbart för mig har jag alltid försökt ta med det i de här stormvalen. Så på det sättet är det med. Men meningen är att det ska ligga i de här förbestämda valen då, och så beror det väl på hur duktig modellerare man är, helt enkelt. Men Love, vad är den största lärdomen du tagit vidare från ditt exjobb? Den största, det är många. Nej, men det var ju ett väldigt stort ämne och som krävde att man täckte ett stort spann och en stor förståelse av byggandet. Så att det har ju verkligen varit en bra kalldopp, om man säger. Eller hoppa i vattnet, dusch med och friska upp allt man kan om byggnader innan nu man blir färdig. Så det har varit en väldigt lärande upplevelse hela vägen igenom. Men egentligen så tycker jag också att det är väldigt coolt att se hur man kommer fram till de här parametermodellerna till sist. Och de kanske inte alltid är perfekta, men lite som 80-20-regeln. Man kanske får väldigt mycket, kommer väldigt långt, men på lite mindre och lite försimplad information. Så det tror jag på. Jag har plats med några frågor till om ni har några. Här ska vi se. Kan ni plocka in IFC oavsett program, eller behöver vi använda Rhino eller Grasshopper för att undvika för... Där försvann jag. Där ja. För att undvika handpåläggning om vi skulle vilja testa verktyget. Det är Emma Östlund på 111 som Alltså, jag har inte provat att kopiera in en IFC-fil, men det kan man säkert, för jag vet att det är kompatibelt med Grasshopper redan nu. Men generellt sett bygger det på att man ska ha de här lådgeometrierna, och de är inte så avancerade att rita, utan man kan ju i dagsläget inte rita sin egna interna geometri och sen analysera det, utan det baseras på att man har de här förutsättningarna av den här lådgeometrin för att beräkningen ska fungera. Men själva modelleringsarbetet är ju som sagt inte så stort. Men det går säkert att vidareutveckla med IFC om man ska kanske plocka in många olika modeller och vill kunna testa dem samtidigt, kanske mäta klimatpåverkan på ett helt område. Ja, precis, en stadsdel. Liksom. Ja, uppskatta det. Ja, spännande. Gärde, jag har också funderat till dig vad som är fördelar om utmaningar med utgå från olika källor för materialmängder. Om man tänker till exempel loggbok jämfört med kalkyldata, vad gör klimatberäkningarna? Ja, utifrån kalkyl så kan det ju vara så att man har utlämnat vissa poster för UB, så då om man var observant på vad som inte finns med i sin kalkyl. Och om man har loggbok så som byggbedömningen, då vet alla som har jobbat som läsare att det kan krävas ett visst engagemang att få in alla mängder och produkter. Så då får man ju vara observant på att det ligger rätt, eller att alla produkter är med och att tillhörande mängd finns, plus att det blir en del manuellt jobb med att omvandla dem till kilo. Så det ändrar enhet då. Så det är ju en del handläggning som man kanske helst vill undvika. Ja, så det var lite... lite bra bakgrund. Ja. Och där slog klockan 15:15 faktiskt, som vi har satt som sluttid. Om jag minns rätt. Och inga fler frågor har ramlat in, så vi får tacka er så väldigt mycket för att ni lyssnade. Och som sagt, hör gärna av er om ni har frågor och funderingar eller skulle vilja... göra någon sorts test av verktyget eller vill veta mer. Och annars jag kan visa den här sliden igen. Just det. Får mejl. Och annars så får vi önska er en jättehärlig semester om vi inte hörs innan. Så kommer vi med nya webbinarier till hösten. Ja, tack. Så tack så mycket. Tack så mycket.